Ursäkta, har ni hunnit byta däck redan? Nej, nej, jag kör alltid med samma däck. Va? Ja, utsikten från sjunde däck är bäst när man tar båten till Sverige. Ah, nej, jag menar bildäck. Nej, nej, inte ska jag börja bo på något bildäck. Man har ju inte någon luffare heller. Nej, men lyssna, däcken på bilen, har ni bytt dem redan? Nej, men om du erbjuder mig något intressant så kan jag tänka mig ett byte. Varför ett byte? Typ en älg. Det är ett stort byte för vilken jägare som helst det. Tack. Tack så mycket.